Ja, det är roligt att få höra så många olika ingångar till klangkonsten. Varsågod. Jag minns mitt första möte med pantomimen. Det var i Gdansk. Och det var en mörk upplevelse. Så här. Jag förstår att du vill ha lite mer dollares. Men det vill ju alla jävlar på det här stället. Sofia vill hoppas, Lukas vill hoppas, Ahmad vill hoppas, Leila vill hoppas. Micke, min son... Du, jag har inte tid för det här. Hade jag haft flera pass så hade du redan fått dem. Så. Bra. Fortsätt städa nu. Okej. Okay. Tack. Karel! Öppna dörren för helvete! Guten Morgen. Guten Morgen. Du har Kai Robert inne. Ich spreche kein Schwedisch. Aber grüße deinen Freund. Das ist eine unvergessliche Nacht, war. Nu tänker vi också bomba på riktigt. Så får vi se hur coola ni är när vi gör samma på er. Vi säger till NATO. Ja, vad intressant. А я не знал, что вы в НАТО. Ага, интересант. Я visste inte att ni var med i НАТО. Jo! Alltså i princip! Alltså vi känner typ alla i НАТО. Bästa är för sig i НАТО. What a magnificent opening of our show! Only one more thing to say!